vänskap. Ja, men det blåser lite. Ja. Vi ska ta en promenad med min hund. Nu blir det som om jag hade en, vad heter det, selfie. Mm. Ska vi filma Daisy? Ja. Filma inte Daisy. Nej, det tar det var jättebra. Okej. Här så ser vi en dag som heter papillon. Sitter och skiter. I den här vloggen är när ni får se en papillon sitta och skita. Ja! Jättebra vlogg! Men vi borde ta med oss bagen. Men om vi tappar den. Han skulle, men han... Ja, just det. Ja, men vi kan göra det. Kan ni göra det? Ja, vi springer. Kan du stå kvar här? Ja. Ja, men då... Vi är tillbaka när vi hämtar folk. Nu har vi hämtat bollen. Ja. Mm. Och nu är Daisy glad. Ja. Vi behöver bollen när hon ska vara lös. Alltså hon får inte vara lös på det här området. Så. Ja. Kolla. Hej Daisy. Daisy, kolla in i kameran. Ja. Hon är bra på att gå. Hon är väldigt snabb. Mm. Små spelning är snabba. Ja. Oh. Och många. Ja, oh, väldigt. Typ. Det är typ 4 steg per en meter för oss. Är typ 4 meter. Men hon är ändå mycket snabbare än oss. Ja, ja. That's quite insane. Det är en sån liten och kort hund. Kolla vad vi såg. Parkerat. Bra parkeringsplats. Oj, man ser ju väldigt mycket vita linjer här. Vi kan inte filma det där numret, så det får man inte göra. Eller... Man får bluddra det sånt. Ja. Och vi vet inte hur man gör för att bluddra. Som ni ser så är det typ en stång, metallstång där. Kolla, what the? Alltså... Och ja, där nere kan man ju köra ner nästa gång. Och sen så är det något mystiskt där borta. Ja, det är fett weird. Vad fan är det för något, Luca? Det är några briller. Vad fan är det här? Jag vet inte om vi ska ta på dem. Nej. Wow. Ja, men vi kommer tillbaka när vi är utanför området. Nu går vi förbi en koja som är typ helt jävla sönder. Alltså. Den är... Fan vad den är jävla sönder. Alltså jag kommer ihåg på dagis så fick vi besök av dem. Ja, ja. Och så där ge mackor, sen jag var de borta. Jag fick typ en spik. Så jag fick ta stigalkrampsspruta. För jag fick en spik. Jag råkade... I den där kojan? Ja. Va? När gjorde du det? Det var på förskoleklassen. Då så råkade jag ta handen. Jag råkade ta handen och spiken. Och så fick jag så här ont. Och sen så var det en råttig spik. Då fick jag gå sen till doktorn och ta stelkrampsspruta. Oh, det måste gjort ont. Här har vi. Här har vi. Vad ska man säga? Ja, den nedslagna
Jag vet inte, hur gick den sönder egentligen? Ja. Luka, eller så är alla arg som ragear sönder den. Vilken fin utsikt över ängen. Det är så. Så går där över lojo. Ja. Ah. Kolla på det här. Det är helt is. What the fuck is that? Det är så coolt. Hon är väldigt snabb. Nej, vi släpp bollen! Daisy, släpp! Daisy, stanna! Sitt! Stanna! Daisy, bra! Ja, bra! Det blir inte så bra kast för jag är högerhänt. Nej, men jag är vänsterhänt. Och jag kastade med höger. Stanna! Stanna! Hon kunde det för, men nu vill hon inte, hon tror inte på. Nu har vi gått och köpt en glass. Jag tog en tip-top och han tog en. Jag tog en dime. Just nu. Så, ja. Ja. Så det är lite svårt att se oss. Än jag tror man ser. Vi har njutit jättemycket av glassarna. Ja. Vi har så här, förut var vi med Ica och nu är vi här. Alltså, ni kanske inte vet hur långt. Det är typ 20 minuter snart. Ja, eller nej. Nej, inte 30. Så. Eller nej, kanske 25. Ja, och någon är där. Det. Så där ser min glass ut. Min är lite längre. Ja. Och jag har inte ätit på glassen typ nu för typ över 5 minuter typ. Vänta, du kanske har ändå haft de här i 30 minuter. Ja, jag klipp mig. Och Daisy, eller min hund, om jag inte vet vad hon heter, hon springer runt där. Eller hon är i koppen nu. Ja. Nu ska vi köra en Q&A. För det går. Jag hittar på dem själv. Nej, men jag använder vilket redigeringsprogram jag använder. Det är InShot eller InShot och sånt där. Och för att göra mina vad heter de? Thumbnails, alltså thumbnails, använder jag InShot och YouTube Studio för att göra dem. Så jag har gjort ett intro här som vi såg i början. Hej då. Hej då. Glöm inte att likea och prenumerera och klicka på den här lilla klockan. Hej.